Håll i bollarna! Nu ska vi prata idioter. Ja, folk som tittar på fotboll är idioter. Det är därför spelarna vill spetsa dem med handflaggan. Antar jag. Jag är ingen sportexpert, men det är därför också som jag gömt han från TV-sporten under skrivbordet. Vad heter han? Mats Nyström. Här. Det har länge varit stökigt på svenska fotbollsläktare, men nu är det alltså fullskaligt krig mellan fans och polis. Och nyligen hände det här utanför Friends Arena. Pepparspray rätt i facet på huliganerna. Och det är helt rätt. Barnfamiljer ska kunna gå på fotboll i lugn och ro utan att få en brinnande hammarbyare kastad i ansiktet. Men det konstiga här är bara att läktarkulturen under det senaste decenniet har blivit mycket bättre. Tycker vem då? Det är inget man tycker. Det är något man mäter. Det var fler åskådare i snitt, fler kvinnor och fler familjer på läktarna. Färre våldsbrott, färre arresteringar och minskad rasism. Det ljusnade, men sen blev det mörkt. Det här är historien om villkorstrappan. Efter flera års positiv utveckling gällande tryggheten på landets fotbollsarenor så började polisen 2019 att använda sig av en ny, tuffare taktik gentemot klubbar och supportrar. En central del i polisens plan var att få bort pyrotekniken från läktarna. Polisen nöjde sig inte med att nästan allting var perfekt, utan de ville få bort också de här små handfyrverkerierna, bengalerna. Och taktiken de valde kallas för villkorstrappan. Blanda nu inte ihop den med fulla fansens behovstrappa, som är att efter en öl behöver man hålla upp halsduken, efter tre öl tända en bengal, sju öl skrika fitta, efter ett flak öl måste man stoppa upp bengalen i röven, och först när dessa behov är uppfyllda, då kan man titta på matchen. Nej, utan... Och det är väl inte så att alla fans är förtjusta såklart i att man har såna här bengaler bland ölmuggar och barnfamiljer? Nej, kanske inte det. Men alla fans verkar vara emot villkorstrappan. Så här har det sett ut på de allsvenska arenorna senaste året. Supportrar som protesterar mot polisens villkorstrappa. I praktiken innebär villkorstrappan att om polisen ser pyroteknik på en läktare så bestraffar de fotbollsklubben med att villkora nästa match. Ofta genom att begränsa antalet åskådare, en slags kollektiv bestraffning. Men hur straffar man lag som inte har någon publik? Det vet jag inte. Jag pratar om Helsingborg. Och förlåt Mats. Men... hur farliga är bengaler egentligen? Mycket farliga. På bengalföreningen.se kan man nämligen läsa att bengal är en kattras. Och de rivs. Hur som helst. Är villkorstrappan en effektiv metod mot att supportrarna bränner bengaler? Nej, fansen bränner mer nu. Så här såg det ut när IFK Norrköping och Sirius skulle mötas i Uppsala dagen efter att polisen infört tuffare regler. Så här är det nu på läktarplats. Och det är väl... inte jättemånga som är förvånade över det. Uppsala-laget Sirius hade inte ens haft problem ju med bengaler förut. Man har ju för fan knappt några fans förutom ett tiotal överliggare som framför spex på rim. Och det där är ändå de som sjunger bäst i hela allsvenskan. För det har jag grubblat ihjäl mig på. Om man vill sjunga i grupp som fotbollsfans tydligen vill, varför försöker man inte ens få det att låta lite bra? Värma upp rösten någon. Prille prille minne måne. Varför inte rrr om man är med i en kör? Och om man är med i en kör, då ska man väl ta musiken på allvar. Men det var inte det som var poängen. Poängen är alltså att polisen till och med lyckades provocera fram bengaler och stök ur ett gäng päronformade teknologer. Villkorstrappan verkar inte vara en superbra strategi. Jag tror ju att villkorstrappan i dess nuvarande form är ett av de största hoten för svensk fotboll. Japp. Yep.
Allt var bra tills polisen började mucka genom att jag som britterna gjorde 1757 startat ett meningslöst krig mot bengaler. Och det har bara blivit värre och värre sedan dess. Förra året höll AIK-supportrar upp banderoller med namnen på poliserna som sköt Erik Thorell. Och en banderoll där det stod: gör samhället en tjänst och skjut er själva. Och då kände till och med några av Sveriges minst begåvade människor, alltså spelarna i AIK, att det hade gått över en gräns. Det har pågått för länge liksom, den här striden som finns. Den är inte positiv för någon. Ja, förutom för banderollförsäljarna. Satan vad de gör pengar nu. Pepparsprängningsincidenten som jag visade i början är ju bara ett ytterligare bevis på att situationen ballar ur. Snart går ju Friends Arena upp i högsta serien över utsatta områden. Och det var inte mycket som gick rätt till under det här ingripandet. Plötsligt dras en kvinna i håret av en polis enligt flera vittnesmål. Folk runt omkring reagerar på händelsen. En pepparsprayer står av polisen. En person som verkar försöka gömma sig i ett hörn sprayas i ansiktet. Poliserna JO anmäls efter den här insatsen, tack för det. Kvinnan som drog sig i håret ska ha fått huvudet dunkat mot rulltrappan. Polisen hade nackskyddet uppföljt så att de inte skulle kunna bli identifierade via sina hjälmnummer. Och de sa så här innan de gick till angrepp. Taskigt ändå att kalla djurgårdar för losers bara för att de aldrig någonsin vinner några derbyn. Pepparspray gör ont i ögonen, men ord, ja, de gör ont i själen. Även när de är sanna. Enligt polisens egna föreskrifter är det inte tillåtet att använda pepparspray generellt mot en folksamling. Så vad är det för sorts poliser som samlar ihop fredliga föreningsmänniskor i en klunga och pepprar dem fulla med spray? Jo, den sortens poliser heter ROG, regionala ordningsgruppen. Och det är inte första gången de gör kaos på stan. Samma visa var det för 2 år sedan. Här avslöjas polisens regionala ordningsgrupp, ROG, när de efter fotbollsderbyt mellan Djurgården och AIK utdelar tomslag mot en fotbollssupporter som går med händerna i vädret. När en av supporterna inte lägger ner sin telefon hotar polisen också att bryta hans fingrar. Ska jag bryta fingrar på dig? Nej. Vad trevligt ändå att han bad om samtycke. Det får vi ge honom. Det måste man. Nej, men det ska vi se. Det ska han ha. Det ska han ha. ROG beskrivs som en ökänd del av polisen. En polis som jobbat där har berättat hur gruppen försöker provocera fram våld. De sägs ha slagit folk med batong i huvudet. Och en polis från ROG har blivit så våldsam så att de andra vanliga poliserna fick ta honom och sätta honom i en polisbuss. Och för att lugna ner sig själv blev han tvungen att bryta av sig fingret. Men han frågade först. Måste vi igenom. Det här handlar inte om bengaler. Det handlar inte heller om huliganer. Det handlar om principen om kollektiv bestraffning och publikneddragningar. Till och med spelarna håller ju banderoller nu. Alla är enade mot villkorstrappan. Och det är ungefär lika begåvat som man vill stävja fortkörning så snor man 3000 godtyckliga körkort för att alla bilister ska lära sig. Exakt. Jag vet inte vad ett godtyckligt körkort är, men det lät väldigt sant. Men vad säger polisen själva? Man målar en bild av polisen mot fansen, och det skulle jag säga är en felaktig bild. Polismyndighetens enda intresse i fotbollen är säkerhet. Säkra arrangemang utan ordningsstörningar och brott. Jo, men det var ju det ni hade! Det var ju fred innan ni startade krig mot bengaler. Lägg ner bara! Har ni inget viktigare för er? Pepparspraya shottas istället? Eller pepparspraya antisemiterna? Pepparspraya han med iPaden? Nej, inte lille Tim, ni fattar. Många poliser tycker också att det här är helt korkat. Om polismyndigheten har målsättningen att minska antalet bränningar på läktarna så känns det som att man har valt fel verktyg. Fel verktyg, jep. Polisen såg små trevliga myseldar på läktarna och bestämde sig för att släcka dem. Med bensin. Om det finns bara minsta lilla pyroteknisk glädje på en läktare så ska alla straffas. Allihopa, om de så är 18 000 stycken. Vi ska börja med derbyfesten i Damallsvenskan idag. Det blev alltså nytt publikrekord för serien när 18 537 personer kom till Tele2 för att se Hammarby mot AIK. Mm, bra inslag med Mats Nyström ju. Mm. Publikrekord på en match i Damallsvenskan. Och ja, det tändes bengaler. Och svensk polis är så blinda av raseri, bengalrök och pepparspray att de inte längre kan se skönhet. Jag tycker synd om er som vill stoppa sånt här.
kanske inte är deras starka sida, men fasen vad fint och bra det är ändå. Eld, rök, passion. Och ja, det finns huliganer. Och ja, de heter Rog. Och ja, de borde stoppas. Svenska fans enda brott är att de är lite för dåliga på körsång. Och det, mina vänner, är inte straffbart. Leve fotbollen! Hela jag känner det här, så det är riktigt mysigt.